Henrik Larsson presenterades på onsdagen som tränare för Falkenbergs FF. Kontraktet med nyblivna allsvenska klubben är ett rullande ettårskontrakt. Vi försöker att vara så, ha som sagt, så högt i tak som möjligt, så ärliga som möjligt mot varandra. Och ett ettårskontrakt innebär att Henrik kan be oss flyga och fara om han tycker det, och kan vi faktiskt säga också. Så är det. Men vi, självklart så ser vi från Falkenbergs sida att trivs vi ihop, så hoppas vi att henne ska stanna här längre än ett år. Självklart är det så. Det är det som är grejen när du har ett rolling contract. Det är liksom att båda parterna är överens, trivs bra med varandra. Så är det liksom, då löper det i stort sett bara vidare. Mm. Jag är i Falkenberg nu, men jag har höga ambitioner med min tränarkarriär. Så det är också, man vill inte alltid vara låst, om vi ska vara riktigt ärliga. Mm. Efter sin aktiva karriär fick Henrik Larsson sitt första tränarjobb i Landskrona Boys. Där stannade han i 3 år. Hur har han utvecklats som tränare sedan debuten? Det är väl klart att jag är väl en tränare idag som tänker efter kanske lite längre än vad jag gjorde mina första år som tränare. Att man funderar lite extra innan man fattar ett beslut. Och det kanske också har jag gjort, jag vet inte. Tränarutbildning är nyttig. Alltså all utbildning i vilken form den må vara är nyttig. Det är alltid några saker du plockar upp som du känner liksom att du kan tillföra antingen den kunskapen du redan besitter eller andra aspekter från utbildningen. Falkenbergs nya tränare förstår hur laget kommer att få det i allsvenskan. Huvudsakliga målet måste bara vara att klara sig kvar. Längre så kan du inte titta. Om du sitter här om ett år igen och Falkenberg olyckligtvis har ramlat ur, är du sugen på att fortsätta jobba då? Det är så långt fram och det är en så pessimistisk fråga att ställa också. Men det kan bli så är det ju. Men det är någonting man får ta ställning till då. Det är också för mig att titta och utvärdera helheten. Hur har det fungerat med samarbetet? Hur mycket har du hunnit träffa spelare? Ingenting. Jag har förstått så är det en del spelare på semester också. Så att mitt första möte kommer att bli med dem den första träningsdagen vi kommer att ha. De är hjärtligt välkomna tillbaka. Det är den 9 januari. Henrik, hur vill du beskriva din tränarfilosofi? Min tränarfilosofi, ska vi gå på det gamla klassiska, det gamla vanliga, att jag vill ha en passningsorienterad fotboll? Eller ska vi gå djupare än så? Eller? Djupare gärna. Vad dumt att ställa den frågan. Jag vill ha, framförallt så, min tränarfilosofi, jag vill ha spelare som brinner. Jag vill ha spelare som vill någonting med sin fotboll, som har högre ambitioner än att bara vara nöjda med att vara i Falkenberg. Jag vill att de ska drömma utåt, jag vill att de ska vilja så, ursäkta att jag svär, jävla mycket med sin fotboll, så att de ser bara möjligheter. De ger inte upp. Det var en glad Henrik Larsson på presskonferensen, och det är ju inte så konstigt när man har fått ett nytt jobb. Man kan säga så här, Landskrona var en bra tid för mig. Jag fick chansen att komma in och prova vara fotbollstränare. Nu är jag i Falkenberg och är jävligt glad över det. Fast du håller ett litet barn där. Men, därför att jag känner liksom att det här är en chans för mig att utvecklas som tränare, ledare, som människa överhuvudtaget.